34 eller 3276 lös olikheten. Inte ekvationen. Ska vi titta på A. 10 subtraherar 5x är mindre än 2, därmed 3x. Samma som vi gjorde innan, den minsta, den som vi ska flytta, och det här är minsta, det här är negativ 5x. Så där har vi 5x till båda led. Så har vi 10 är mindre än 2, därmed med 8x. Där är 0. Och sen 2 behöver vi inte det heller, så har vi 2. Så tar vi med 2 båda led. Så den här är 0, så har vi 8x. Så kommer det igen. Är större än 1. 8. Dividerar på båda led med 8. Så har vi 1 är mindre än x, det vill säga x är större än 1. Om ni vill byta platsen på då. Så ska vi testa, pröva. X är lika med 2 till exempel. Så 10 subtraherar med 5 multiplicerar med 2. Det ska vara större än 1. Är mindre än 2. Därmed 3 multiplicerar med 2. Så har vi 0 är mindre än 8. Och det är rätt också. Vi tittar på B. B där. Så har vi 3x. Är större eller lika med 8x. Så 3 med 30. Och det var det. Okej. Så minst är det här. Så vi subtraherar båda led med 3x. Så den här blir 0. Så har vi 0. Är större eller lika med 5x. Subtraherar med 30. 30 behöver vi inte. Så där har vi båda led med 30. Så 30 där. Så har vi 30. Är större eller lika med 5x. Dividerar vi båda led med 5, så har vi 6 är större eller lika med x. Det vill säga x är mindre eller lika med 6. Därför att 6 är större än x. Naturligtvis x är mindre än 6 eller lika med 6. Ska vi prova? Vi ska ta 3 multiplicera mindre än 6. Kan vi ta 5? Eller 1, det enklaste. Det är mindre än 6. 1 då. Här är större eller lika med 8 multiplicerar med 1. Så 3 är med 30. Så har vi 3 är större eller lika med negativ 22. Och det är rätt också.